Varmt välkommen till att fira helgsmålsbön här tillsammans med mig. Det är söndag den 17 efter trefaldighet. Temat är rik inför Gud. Klockorna är slagen 18 och det är dags för vila och bön inför helgen. Samla inte skatter här på jorden där mal och mask förstör och tjuvar bryter sig in och stjäl. Samla skatter i himlen där varken mal eller mask förstör och inga tjuvar bryter sig in för att stjäla. Ty där din skatt är, där är också ditt hjärta. Jo, men så är det nog. Där din skatt är, där kommer också ditt hjärta att vara. Det finns nog väldigt mycket saker som drar i oss och pockar på vår uppmärksamhet idag. Saker som vi vill göra, saker som vi måste göra och saker som vi längtar efter att göra. Så jag tänker min längtan, mitt hjärtas djupa längtan. Var är den någonstans? Vad längtar jag efter och vad längtar du efter? När jag stannar upp och känner efter så kan jag längta efter någonting som är större och viktigare än allt det där vardagliga som drar i min uppmärksamhet. Det kan vara speciella händelser eller personer som jag inte har träffat på länge som jag längtar efter. Men det kan också vara en längtan att komma i stillhet inför Gud. Den där längtan som kan vara diffus och lite luddig så där, den ligger och pockar i hjärtat hela tiden. Och den kanske kan få blomma ut i lovsång, i bön och tillbedjan. Hjärtat fylls av tankar och känslor tills den är på bristningsgränsen. Och då kanske den får utrymme för en livspuls och en tillbedjan till Gud. Man skulle kunna säga att hjärtat är rikt på längtan. Man är rik inför Gud. Och jag undrar om inte det är så att längtan, det är en av de där sakerna som vi kanske ska samla här på jorden. För jag tänker att längtan, den för oss framåt i livet. Både i det där världsliga och det andliga. Längtan får ta plats hos både människor och Gud. Och längtan kan också hjälpa mig att urskilja vad som är viktigt och vad som jag kan faktiskt släppa. Längtan kan göra att jag kan känna mig glad i många dagar framöver. Jag längtar efter någonting. Jag längtar att komma till gudstjänst inför Gud. Så längtan kan få mig att se med ljus och med värme på mina medmänniskor, till mig själv och till min relation till Gud. Att samla längtan här på jorden och i himlen, det är en skatt. Det är som att ge den till människor och ge den till Gud. Och det är verkligen ett sätt att släppa in Gud i mitt liv. Då får Gud plats där. Och kan hjälpa mig att både lyssna och möta människor. Jag kanske kan våga möta det där svåra och säga förlåt. Men jag kan också möta det där glädjefyllda och säga tack. Jag kanske kan möta kärleken igen. Både till mig själv och till min nästa. Jag kanske vågar att sträcka ut en hand till min medmänniska. En hjälpande hand där behövs. Så vågar jag öppna mitt hjärta och låta Gud ta ordentligt med plats. Så kan jag känna mig rik. För Gud fyller mitt hjärta med ljus, med glädje, med nåd och barmhärtighet. Och då kan jag känna mig rik
inför Gud. Och det är precis så där som det ska vara när man kommer i gudstjänst inför Guds ansikte. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.